HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Det känns väldigt bra, måste jag säga. En god miljö att vara i och känns kul att ha startat igång här nu med alla grabbarna i laget. Ja, vad har du fått för första intryck? Det har varit bra intryck. De har tagit väl hand om mig här och fått ett bra upplägg sedan tidigare och från Johan och fystränaren, så att nej, allt har varit bra. Du har kört på en kanske lite längre period än de andra med försäsongsträningen. Var är du någonstans? Ja, men jag är väl lite längre fram kanske än de andra grabbarna här. De höll på lite längre än vad vi gjorde. Så att Johan har hjälpt mig jättebra med allting där och det känns som att jag är i bra fas. Du kommer tillbaka här nu från ett ganska tufft pass på Elmerfältet. Mm. Hur var det där? Ja, men det var tufft. Fredagarna brukar väl vara lite tuffare har jag förstått, så det var skönt med helgen. Mm. Annars så valet till, på HV71 för din del den närmaste framtiden här då. Berätta om det beslutet för dig. Det var väl inget svårt beslut egentligen. När det kom på tal så kändes det jättekul. Alla möjligheter att utvecklas och förhoppningsvis vara med och vinna någonting. Det hade varit jäkligt kul. Du mötte ju HV förra året. Vad har du för intryck av HV sett utifrån? Tufft lag att möta. De var ju topptippade förra året. Men det är lite skillnad på kanske vad jag är van vid. Miljömässigt och proffsigheten och hela den biten. Så att de, som förra året, så låg de en bit längre fram. Det märktes. Mötte ju HV några gånger som sagt förra året och HV-publiken kanske har lite koll på dig, men för de som inte har det, vad hoppas du kunna bidra med när serien startar sen i höst? Ja, det är väl hårt jobb. Ha bra fart. Har spelat rätt mycket boxplay tidigare. Är duktig där, så att det är väl det. Sen vill man ju ändå vara med och försöka skapa lite framåt och hålla i puck och spela bra. Mm. Har du träffat alla killarna i laget, eller i alla fall alla de som är här? Mm. Vad är liksom känslan kring det här gänget? Ja, men det känns som en riktigt god stomme som är kvar från förra året. Så att, jag tror det blir en rolig säsong och spänd på att se vilka som kommer in också. Så att, det blir nog riktigt bra, tror jag. Mm. Har du hunnit se dig någonting i stanen? Lite grann har jag gjort. Det är väl dags för lägenhet här snart med. Så det blir en sväng idag här efter och kika läget och sådär. Men det jag har sett än så länge känns bra. Ja, du är van att bo vid vattnet kanske? Ja, jag är ju Blekingebo, så lite vatten är man van vid. Men det blir nog bra här, tror jag. Varmt välkommen till HV71, Herman. Tack så mycket.